sommarna. Nej. Ska du köra där? Gick det bra? Vi ser nu fastnar du! Tur att jag inte följde efter. Oj, oj, oj. Vi måste rulla han. Nej, men vi drar här istället. Det där som gjorde. Jag fick med det på film i alla fall. Hoppas jag. Visst blinkar den.